gör det hitet i väg. Och här har vi på bana nummer 4 från Panama, Edgar Crespo. Och på bana nummer 5 är Vitrysslands Ilja Shumanovic. Vi har alltså av färgarnas Filip, från Danmark ser det Filip Grenebe på bana 3 och Erik Kär från Helsingborg på bana nummer 6. Och andra snabbast vid 50 meter är Ilja Shumanovic, vinner på 27 och 36. Winner is Ilja Shumanovic with a time 27.36.